Då har vi finalhitet iväg. 7 av 8 banor med ett vatten som yr. Södertörnslag 1 som inte kom till start då, men vi har alla förutsättningar att få en spännande final. Där bana 5, Väsbys lag 1, Jonas Tittelback och Lidingös Rebecka Sandström öppnar starkast. På bana 6 ska växla ut till Cecilia Wiberg, Väsby till Tuva Björkén. Ut på bröstsimsdelen, 35.69 var snabbaste tiden. Bana 1, Tuveberg med Astrid Nilsson ur vattnet, ligger på en... kan inte stämma här. Gissningar redovisar från gren 14, hit 1, bana 3, felaktig vändning. Hit 1, bana 6, felaktig vändning. Gren 13, hit 1, bana 7, felaktigt simsätt. Ut på fjällstegen då. Vi ser 4 lag på bredd. Åkersberga har Jennifer Bergström i vattnet som går väldigt starkt. Ska skicka ut Tina Westmoreland på den sista sträckan. Bana 3, Täby med Embla Börjesson på avslutningen. Ligger 2. 3 är bana 5. Väsby lag 1. Olivia Kandecki jagar på. Det ser ut att bli en seger för Åkersberga. Om inte nu. Täbys Embla Börjesson svarar. Titta vilken kraftfull avslutning. Kan man hålla en ända till mål och lyckas med målgången? Det ser ut så. Jajamensan. Täby tar hem den här lagkappen genom en stark avslutning av Embla Börjesson mot Tina West.